Så, nu är vi nere på biolinje 1 i Henriksdals reningsverk. Och som ni ser, arbetet fortgår. Och timelapse-kameraholken har nu suttit upp i ett år och en månad. Och den har klarat sig riktigt bra. Jag har ju sett den på insidan i princip varje dag hur den tickar på. Men det här är första gången jag är ner och tittar på utsidan. Så... ja. Ett år, två månader. Ser ut som den har klarat. Det är lite smutsigt, men det var ju väntat med tanke på att det här är en industriell miljö och de spränger och arbetar. Så, ja. Henriksdals reningsverk, biolinje 1. Lite över ett år in i projektet. Och, det händer liksom grejer. Och, det var roligt att komma ner och få se liksom också vad som hänt med de här grejerna som är utanför min kameravinkel. Timelapse-kameran ser ju bara fram från den där kanten, den orange avspärringen där och framåt. Så det här med att de har en servicetunnel in till biolinje 2 och den här delen som jag står på här nu. Det är lite roligt. Och sen har ju väggen försvunnit, plattformen är borta.